Hur har första tiden i Fulham? Jag tycker det känns relativt bra. Jag har inte varit där så länge än, men det känns som det kan i slutändan kan bli något bra. Om du jämför med klubbarna spelat innan, Hammarby och Rosenborg, vad skillnader och likheter? Ja, alltså det är egentligen enorma skillnader på förutsättningar. Jag menar, fotboll i England är ju överlägset störst liksom, och träningsanläggningen är något som är betydligt större än vad man är van med, och spelartruppen är betydligt större än vad man är van med. Det finns betydligt fler bra spelare än man har spelat med tidigare i klubblagen, och sen i Premier League kanske världens tuffaste liga, så det är klart att det finns många skillnader, men de flesta är positiva. Hur resonerar du när du valde Fulham? Jag såg det som en chans att liksom ta ytterligare ett steg och komma ut i en av de största ligorna i Europa. Det var i slutändan ett ganska enkelt val. Vad var det som lockade dig dit liksom? Det var ju framförallt chansen att få testa spela i en av de största ligorna. Jag tänkte om det är något speciellt med klubben, att de visade väldigt gärna att de ville ha det, eller om liksom... Ja, naturligtvis så är det viktigt att man går till en klubb där de har en tro på spelarna, och där de vill satsa på en. Det är ju egentligen A och O då man väljer klubb, och det är klart att vi har en bra dialog, och det känns som de vill satsa på mig. Hur ser du tillbaka på ditt EM-slutspel? Jag tänker inte så mycket på det egentligen. Det är väl framförallt i sådana fall Rysslandsmatchen som sitter kvar lite i huvudet, att det är synd att vi inte riktigt lyckas i den matchen. Det är väl det i sådana fall som sitter kvar. Nu kom ändå in ganska sent och imponerade direkt, och fick förtroendet, kom snabbt in i landslaget mot vad man brukar vara van att spelare slussas in liksom. Är det något som har gett dig en push och självförtroende och så? Jag vet inte, jag försöker inte tänka på sådana saker. Jag försöker bara träna hårt och liksom gör vad jag kan och gör mitt bästa då vi spelar. Så mer än så är det inte. Tänker man för mycket så är det lätt att det låser sig, tror jag.